Hej, jag heter Kristoffer Jarnvall och jag gör samtal med samhället. Och Nu på lördag så kommer jag att träffa Mikael Wilgert som många känner från Sveb tv men som också har en väldigt intressant bakgrund som vi kommer att prata om. Men naturligtvis också vad som händer i media, vad som händer med yttrandefriheten och vad som händer med Sveb -TV. Så att Missa inte samtal med samhället nu på lördag klockan 10.00. Välkomna att titta och lyssna. Hej!